Ja, vi står med Kalle Klingberg, mannen som levererade nyårsraketerna lite tidigare här. 2 mål mot Kanada. Ja, fan vad gött. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag gör det jävligt bra faktiskt när jag sätter dem. Och sen mot slutet av matchen så tycker jag att jag blir lite trött i benen och nu känner jag mig helt tom nästan. Men det gäller ju att ladda upp nu och många andra som hade mycket energi kvar där i slutet, så det kändes verkligen som en riktig lagseger. Har du någonsin funderat över ett hattrick? Ja, alltså jag går ju alltid in för att göra mål nästa byte och självklart, jag sa ju, varför skulle jag inte kunna göra ett mål till liksom? Varför skulle jag inte kunna göra 2 mål till? Men det, så blev det inte, men det är klart att jag ville göra det liksom. Det har känts som de här 2 senaste matcherna har du skapat väldigt mycket med din skridskåk när du bytte in från kanterna. Skillnaden idag var att du fick utdelning. Ja, alltså det är lite min typ av spel liksom, att bryta in och komma in där och liksom skapa ytor genom att åka skridskor, och det är vad jag gör och det är liksom det jag skapar med, och det är skitbra när jag gör det, för vi vinner ju. Och nu blir det en semifinal. Ja, mot, vad blir det? 2:an i deras grupp eller 3:an i våran, och det är inte så mycket att tjafsa om. Vi måste gå ut och tänka varje byte, varje period, sen liksom matchen i helhet. Och det är bara att gå in och köra. Nu kan vi glädjas åt den här segern idag, men imorgon så gäller det att vi släpper den och ser framåt så att vi tar oss till final. Det gäller att inte vi tänker att nu har vi vunnit mot Kanada, nu har vi guld liksom. För det gör vi verkligen inte. Det är mycket möjligt att vi får möta dem i en final kanske. Och de kommer ihåg det här och det gör vi också. Så det gäller inte att bli för kaxig eller för hög nu liksom. Det gäller att verkligen ha kvar fötterna på jorden.